tennisstjärnan Peter Colt spelas av skådisen Paul Bettany. Han är nära botten i rankningen och har dessutom problem i kärlekslivet. Men en dag vänder turen och han får chansen att spela i Wimbledon, världens mest prestigefyllda tennistävling. Filmen presenteras av Folksam, för allt du bryr dig om. God kväll och välkomna till fredagsfilmen. Wimbledon, det är ju inte bara världens kanske mest förnäma och förnämliga tennisturnering. Det är också en film med Kirsten Dunst och Paul Bettany i rollerna. En romantisk komedi om man ska vara nogräknad. Kirsten Dunst, hon kom ju direkt från inspelningen av Spider-Man 2 till ett repetitionsläger, eller träningsläger snarare, för Wimbledon. Hon spelar nämligen tennisstjärnan Lizzie Bradbury och står här då mot Bettanys veteranspelare Peter Colt. Lizzie Bradbury, right? Yeah. $10 says you can't hit two in a row. You're exceeding my expectations. Mine too. Hit this one and I'll sleep with you. Ow! Too bad. You could have used the workout. My daughter's on a roll. Wimbledon, det är en varm och fin film och det är bra kemi mellan de två huvudrollsinnehavarna. Dessutom, det här är en liten bonusinformation, så servar de själva, eller åtminstone en del av serven. Ni vet ju med film, det är ganska mycket fusk och stand-ins och så vidare. Är det så där att ni vill se någon lite mer absurd relationskomedi, då tycker jag ni ska titta på Cyrus med John C. Reilly och Marissa Tomei, som går på Viasat filmpremiär nu i februari. Hey guys. Sorry for interrupting you. She has a grown son. Oh my God. It's great to finally have a new dad. Hi, John. Actually, your mom's in the shop. Men till dess, dags för Wimbledon.